huvudduren springa till en galen värld. Från en moders varma trygghet till en glödhet själ. Till en värld om Nalle Puh och Alfons Åberg Tomteland. Om att livets djur är snälla och att tomten ger en klapp. Du kan bli lurad av din mor, du kan bli lurad av din far. Till att tro att den här världen är helt god och rar. Det materiella man har fått kan i en kris gå upp i rök. Du får nya chanser så gör ett försök. Tror du går på säker mark. Det som just här gör en stark. Just när du tror du bryter disen och lever gott på högre makt. Så vännen går med ryggen rak och var ju säker på din sak. Just när du tror du gått i tvivel och just går vilse i din takt. Tiden tickar, du blir äldre. Karriären sätter klorna i vissa individer medan andra trampar skorna. Man glatt har burit med sig just i 15 slitna år. Kan man ångra det man ser när tiden satt sitt spår. Du tror du går på säker mark. Det som just här gör den stark. Just när du tror du bryter disen och lever gott på högre makt. Så vännen går med ryggen rak. Var ju säker på din sak. Just när du gått igenom tvivel och just gått vilse i din takt. Säg, tror du pengar faller ner från ett arv som moders träd?